embrace. Man sätter en 50% critical hit damage när man rullar på Babbe, eller Kristall. Ja. Sätter aldrig dem annars. Fan, är packet? Eller som man har rullat. Är det ett packare? Bra. Okej. Okay. Nej. Jo. Måste vara. Ja, där är det. Mm. Hur är det där nere för det? Ja, jag kommer upp. Ja, ah, det kan jag ta. Ska man stå upp. Jag försöker... Ska jag gå ner eller? Nej, de dog av. Gött. Sen kommer jag inte upp så att jag får döda mig. Ja, det är lätt. De står, en del av dem är i trappan. Hallå? Hallå. Tjena. Tjena, tjena. Ja, så bygger Zephyr FPS krusser. Has to be done. Hur är det med dig då? Va? Hur är det med dig då? Jo, det är bra. Det är ju så fin väder så det är alldeles underbart. Jag är riktigt sugen på att spela. Det är så fint väder. Ja, på dagarna då. Skvider man ju inte. Kvällen är det inte så fan. Jag var ute eller? Ja, inte just nu, men man är ute och hämtar material och sådär. Ja. Ja, det är någon skumma som gräsklippare på kyrkogården. Ja. Men jag hade en kompis som jobbar på det, jobbar med samma. Han var väldigt brun i alla fall, kan man säga. Har man någonsin rackproblem som detta kurset? Nej. Vi har inga spenders alls. Att all form av resource cost reduction och sånt är bara fall till liksom. Ha lite hate utblim alltså. Det går bra ändå. Det ser det ut som. Ja, det är ett spidrus. Vart någonstans också högra? Nej, eller? Nej. Ja, det är ljuset eller något som är rätt. Det var det. Det är en god cirkel vi har gått, vi ska nog vända här. Ja, till vi har spidio. Två ruskigt dåliga kartläsare som spelar. Eller hur? Akta Archer, det ska vi göra. Ja. Nu är ordning. Pack, reflekt. Oh, och arcane. Typ. Helvete. Mysig kombo. Ja, hon passar till det här. Oh.
Det där var nära. Alltså. Jaha. Det är inte dumt att ha en lång hälsobar ibland alltså. Nej. Ja, han försvann. Han är en sån där som får byta utseende lite va? Ja. Ja, så. Ondigt, nice. Ja, god. Mycket mobs. Ja. Ja, dina followers har varit riktigt snälla med ringa den här gången. Det är bra. Tack för det. Höger va? Är det just toppa? Nej, här är en liten smål. Tack, FN. Klarar du dem också? Ja. Helvete, sån här smälletord. Tack, de bygger en del på... Fast de blir ferade ändå. De står ju på led också. Jätt. Det ser ju jävligt. Oj! Skulle inte jinxa. Nej, jag stod och tittade på dem. Ja, du kan gå till baksidan här, grabbar, om du vill. Om du står bättre där. Det är nämligen en ny våning efter. Nej, du kanske inte kommer förbi. Nej, jag kommer förbi, men... Det blev inte fan. Det var jävligt mycket. Jag såg inte framförallt elen där, kände jag. Mm. Ja, jag är nere. Hopp! Ja, ja, ja. Någon som har löst. Aj, jag är död. Vi ser. Så. Oh, det är bara massa range-gubbar. Ja. Något, nej. Mm. Ja. Ja, det är sånt där igen. Fint. Det är lite skillnad nu, men det var ju säsong 1 bara, nej, vi tar inte ljuset i RG, det är just då. Så mycket tänker vi inte längre. Nej. Nej. Den shapen blir spännande, det är... Ja, inte bästa stället.
Nej. Jag vet inte om vi ska ta det nu eller om vi ska vänta. Det är så svårt att avgöra med. Oj! Just det, jag tror att den ska ta det. Jag råkade ta det. Då kommer vi ner till 60% snabbare. Ja, den håller faktiskt rätt länge upp och sånt. Nej, men du var ju då. Tack. Vi drar virvlarna. Han ska bara stå nu då. Så att vi får dra ner han. Ska vi dra ner han eller vad sa du? Det är lite, ja, inte fan. Han kommer ner här nu. Han kommer ner i alla fall. Åh, oh, massa virvlar här med. En. Han var dampig han. Ja. Oh. Oh, här står inte bra i alla fall. Fladdra ner han längre. Det är lite man träffar han här. Det gjorde jag. Jag vet inte vad jag har haft. Gött, bra grabbar.